fötter. Små fåglarna fnittrar förnöjt i min person. Jaha, så det här är alltså normalt? När man verkligen har gett sig hän och kommit 5 gånger. Tänk om någon då skulle kunna utbrista: du var med alltid en känslig flicka. Självklart har jag provat på klassiken, att föreställa mig er allihop nakna. Let's kiss with tongues, let's make no love. Känner ni er bekväma nu? Vi läser så lätt av vår omgivning. Let's have a fight in the makeup. Gör en liten analys och så knäcker vi koden. Just like they do in France. Just like they do in France. Vem tror du att du är? Själv så fantiserar jag då med. What is taking you so long? Nej, inte på det sättet. Om jag kanske lite grann, men inte, eller rätt mycket. I give you my heart. Ångrar sig, kommer tillbaka och berättar vilka idioter de är. Kan bara, du kan till och med lägga ner den så där. Åh, vad fint det var två. Som singel sen. Ett tag tillbaka, ifall det är någon som undrar. Gör det, gör det, gör det! You say one thing with your lips. Men tänk om hon har lagt i en tablett. And another with your heart. Såklart, de säger ju inte vad de egentligen menar. Du don't, don't, you don't. Men det var, nu börjar jag om, för jag började helt fel oktav. Some people feel too much. Jag blev lite nervös. I guess I'm one of those, and so are you. Det gäller även djur. Alltså bara föreställ er en känslig fisk. Seem to think I'm fragile, but hey, I'm tall. Och då får jag säga: what are you thinking? Don't you think we've talked enough? Går att operera bort hårkanalerna. Give me some loving, hugs and kisses, all that stuff. Touch me. Ja, men då säger jag som min mormor från Byske. Helt julat.